Konate i backlinjen. Och här kommer en chans för Öster. Titta här, jätteläge i början och vi har 1-0 till Öster. Gästerna tar ledningen efter bara minutens speltid här på Stora Valla. Och det är Marcus Bergholtz som gör mål för Östers IF. Ja. När Öster kan få ett läge och titta här nu då. Här kommer Henningsson och han spelar och det är jättemöjlighet för Öster och vi har 2-0. Vi har 2-0 för Öster och målskytt är Freddy Söderberg. Ja. Tydlig matchbild och då är väl förmodligen saken klar.